Tjena, hej! Här sitter jag på färjan från Koh Samet, där vi har varit en vecka, till att åka tillbaka till mainland. Vi har varit på semester och vi har haft det väldigt bra. Däremot så bestämde jag mig för att i typ sista sekund att jag tror inte jag behöver kameran med på den här resan. Jag tror inte jag kommer använda den. Vilket så var fallet. Jag har inte någonting mer än den här videon där jag sitter och berättar nu på vägen tillbaka. Vi har haft en jättebra vecka där jag och Stina har umgåtts med min lillebror Robert, Rachel från USA och sen Maria. Den här kvintetten har alltså då skapat det här gänget som har varit på ön som vi nu åker ifrån. Vi har haft det jättebra, det har varit lugnt, fint och bara slappnat av. Vilket har varit jätteskönt. Eftersom det är ett nytt år så tänkte jag att jag skulle presentera mitt nyårslöfte. Jag har vanligtvis inte nyårslöften men jag kom på ett som tänkte jag skulle passa mig det här året. Jag köper nämligen inte så mycket kläder vanligtvis. Jag använder kläder tills de går sönder och sen köper jag nya då. Och jag tänkte då, skulle det inte passa bra om jag gör ett år där jag faktiskt inte köper kläder i affärerna, i de vanliga affärerna, utan att då köper bara kläder i second hand butiker. Tycker jag var en väldigt bra idé. Så det är det jag kommer göra. Jag kommer under 2019 bara köpa kläder i second hand butiker. Och nu kanske ni tänker, ska du köpa underkläder i second hand? Nej, det är det inte. Det är liksom en i dealen också. Jag kan inte säga emot om någon ger mig kläder eller sådär. Så tänkte jag att det vore ju fräckt att säga att man inte kunna ta emot det. Men att köpa kläder second hand är vad jag kommer göra. Det blir spännande. Det finns ju väldigt mycket fina kläder man kan hitta second hand. Och ja, jag tror det kan bli kul. Börja leta lite. Jag är ingen Blocket-människa. Har ingen egentligen erfarenhet från att varken sälja eller... Jo, lite erfarenhet har jag från det. Men det är väldigt sällan som jag använder Blocket eller Tradera och sådana tjänster. Att köpa saker i andra hand. Och när vi väl kommer tillbaka till Sverige i mars så kommer det garanterat bli saker som man kommer sälja men också kommer köpa som passar det hemmet som vi då kommer flytta till. Andra saker som jag tänkte vi skulle kunna ta upp är att i år är det 2019, det vet ni. Men för 20 år sedan, 1999, då hade vi en skoluppgift som hette 2019 eller 2019. Som innebar att vi skulle skriva ett brev till oss själva in i framtiden. Jag kommer ihåg att jag tänkte så här att om jag vill läsa det här i framtiden, då vill jag ju skriva saker som jag tänker på, som jag tänkte att min framtid skulle kunna se ut då. Inte bara, hej, hur mår du? Jag ska ut och spela bandy på rasten nu. Hej då. Utan det var hela del saker som man ville ha med. Jag kommer ihåg att jag skrev rätt mycket även fast jag var 10 år, för att jag ville få med det här saker som jag tänkte om i framtiden och vad det skulle kunna innebära. Vilken situation man är i och sådär. Problemet är dock bara att jag har ingen aning om vad det här brevet tog vägen. Så alla som är med i... jag tänker alla som gick på Noretskolan 99 i min klass och i den årskullen, A eller B, skrev ju de här breven. Men jag har ju ingen koll på vad de här tog vägen. Kanske någon som gick i Noretskolan då vet vem som tog hand om de här. Om det skickades till någon förälder eller... För min mamma vet inte vad det är. Och jag tror att hon skulle ha koll på om hon hade fått ta på något sånt här och arkiverat det. Eller så kanske det bara landar någon gång under 2019 nu. Hemma hos henne. Men är det någon som gick på Noretskolan som har koll på det här, så vore det väldigt kul. Jag vet att det har hänt saker i mitt liv på 20 år, så att det skulle vara kul att se vad man tänkte då. Jag frågade säkert mig själv om jag hade fått några barn och om jag var innebandyproffs i Schweiz. Det är jag ju inte. Jag kommer ihåg när de presenterade den här uppgiften också, så sa de, vad har hänt de senaste 20 åren? Och var det någon som sa, det har kommit en ny typ av osthyvel. Ja. Nu
har det ju hänt en hel del saker med det som jag faktiskt står och gör en film med en mobiltelefon. Kunde man inte göra för 20 år sedan. Hoppas inte brumma för mycket om motorn här. Hoppas ni gillar det här klippet. Där jag summerar lite om vad vi har gjort och vad som väntar. Har ni några bra tips på second hand butiker? Skriv ner det i kommentarerna. Tryck annars på gilla-knappen och gör en tumme upp. Och se till att prenumerera. Så får ni mer uppdateringar om vad som händer för oss i Thailand. Nu ska vi gå och snacka med de andra. Guys, how was your trip? Incredible! Absolutely incredible! Now I know what Koh Samui is. Yeah.